När jag blir stor så vill jag utforska solsystemet. När jag blir stor vill jag uppleva nya saker och ha ett spännande omväxlande jobb. När jag blir stor vill jag hjälpa människor. En bra lön vill jag ha, det är väldigt viktigt. När jag blir stor vill jag bli polis. När jag blir stor vill jag bli läkare. Någon form av en nattklubb eller läkare. När jag blir stor vill jag se världen. When I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag.